Vai te fuder. Vai te fuder. Vai te fuder. Let's see how this goes. Yes. That's good for YouTube. My claws is being crazy. Left. Hand or left. Hand or foot. Kan du inte engelska? Jag. Alltså ska du ha den där? Fokus på AK. Om man inte får plats med hela sin fot. Right hand, right hand. Men det är du får stå ner med hela foten. Jaha, okej. Okay. Tack. Det blir typ så här. Left foot on red. Vad det jobbigt med mig? Det är aldrig jobbigt med dig. Du visar att man går så här. Finns inte nu igen. Is there only green? Nej. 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 You really do like those left hands and those greens, do you? Right hand on left. Men jag tänker inte alls. Ja, men det är inte. Nej. Left foot kommer att göra om operationen på din hand. Nu är det jag. Vad ska jag? Fis inte nu, Jenny. Vad är det här om Jenny? Jenny? Right foot on Jenny. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Jag har fått höga fot på gul. Säg hej nu, ni kommer vara uppe på YouTube imorgon. Right hand on blue. Vem är det? Right hand on blue. Åh gud, jag kommer att dö. Nu är det Elias, va? Jag kommer att dö. Men left foot on blue. Aha, var det skönt när jag satt på dig sist? Left foot on blue. Kom igen nu! Kom igen nu! Don't you dare lose this! Vad håller du på mig? Vilken dag! I'm gonna drop my apple pie! This is not going well! Right hand on blue! Va? Right hand on blue! I'm gonna sit down here! Who is it? Är det jag? Jag tror det. Blå. Right hand. Left hand on yellow. Karar. Left hand on yellow. Är det andra? Karar. Say hi, you're going on YouTube. Jaha. Skydda. Right hand on red. Anna, fis inte nu. Sätt dig på min. Säg hej. Du kommer på YouTube. Are you saying one thing? No. Nick, you're scared. No. Say it again. Nick, you're scared. Yes. I'm not sure what's going on. Left hand blue. Gud, vad är det då? Left foot on red. Left foot on red.
Signe, kan jag få låna en toffel? I want to film them. Say hi, you're going in the YouTube. Look at me. It's stupid. Stupid shoe. I didn't know. Say hey, du kommer på YouTube. Kasta på dem. Random bird. Look at the wolf on my foot. Jag. Idas är. Alla. Say hi, you're going on YouTube. Jag filmar. Du kommer på YouTube. Ida's preparing to throw her bird. Oh, kolla, förlora inte det här. This is just a normal day in our class. Sing it. It's so fluffy. Left hand on yellow. It's so fluffy, I'm gonna die. Give me Johan. Left hand on red. Lika, we will just go into the bathroom. You're super scary. Didn't say anything. Would I like it? Monsters. Oh, look at the decisions! Jenny sandwich. Eel! Throw the bird here! I want a bird! But I'm filming! Yeah, I can film! Yeah, say random comments at some time. Yes, mine. Give back my slipper. Give it back. Can you hold it on me? Give it. My slipper. All right. We will go to the zoo now. I don't really know what to do. It shoots some arrows in the air sometimes. Hej. Ja, Rika vill ha filma, så jag filmar. Is that me? Yes. Oh. Shit. Fint. Right hand on green. Hej. Ja, men jag ska gå byta om nu. Ja, eller hur?
Yeah. Jag är gangster, vet du. Fint tida. Very beautiful. Jag får framgå på något vis. Kenta, köp på mitt tröja. Vad har du gjort? Pissa bara. Nej, jag är svettig. Jaha, vad mysigt. Det här ska vi göra en dag. Nej. Nej, that's not fair. Kenta, du kan inte ställa dig mitt vägen. Åh, oh, det är lite. Very beautiful. Är det du? Nu ska vi ju samtidigt. Jaha. Vi ska också ha okej, samtidigt. Vad sa du nu då? Right hand on green. Right hand on green. Snart. Vilken pannan. Left foot on yellow. Det är ljud. Left foot on yellow. Vad heter den sporten vi vill ta? Nej, det där är höger. Går det ju sport? Nej, det var höger. Right hand on blue. Right hand on blue. Right hand on blue, okej. Okay. Right. Går det på sporten också? Right foot on green. Right foot on green. Ah. Bryt tån. Right tänk om man gick green. Sådär. Mm. Och så har hon helt raka ben. Det är ju de här krypen på filmen. Nu gick de inte såhär om. Right hand on yellow. Vad tror du? Left foot on yellow. Anders, jag ska känna här. Right hand on blue. Såhär, i bilkanten. Här ska jag också bidra med ihop. Hejdå. Left foot on blue. Right on August ass. Herrika. Gud, vad gud. Jag skulle aldrig kunna stå här. Men du måste ha raka ben. Åh gud, jag kan se anything. Spotlight. Du står sådär bra. Left foot on blue. Vad går det så? Jo, Ashtanga. Vadå? Här och ner då. Är det något jo då? I can't see anything! Jag ser just nästan. Jag har med glasögonen gjort igen. Jag har på länge så lite måste du finnas. Oh. She's afraid of Slender! Seriöst, hon trodde att hon såg Slenderman. En blek sak i svart kostym. Hon skrämmer dig när du är ute och går i skogen. Vad gör du? Håll upp det här nu när jag går. Vem var det som kom hit? I bilen förut? Det var min pappa. Vad gjorde han? Han gav mig mina nötkoppar. Och kan inte så Porsche hit. Ja. Kanske kan hello Hampus. Say hello to YouTube. Say hello to YouTube. So sexy. Men håller ni på fortfarande? That's my teacher says. Say hello. Hello. Right foot on yellow. Right foot on yellow. Menar du att det finns det där? Left hand on red. Om du har armbågen i, då har du förlorat. Left hand on red. AK, du vann. AK, du vann. Yay!